Finlands äldsta dagstidning, Åbo underrättelser, utkom första gången den 3 januari 1824. Inför 200-årsjubileet blickar vi tillbaka på händelser och människor som har format den tidning vi känner till idag. Välkomna med! Varför har Åbo underrättelser överlevt i 200 år? Hur kom det sig att ÅU blev Finlands äldsta dagstidning? Historikern Kristoffer Holm, om någon, vet svaret. Han har precis färdigställt ÅU:s 200-årshistorik. Jag skulle säga att ganska mycket har med tur att göra, men också en stark drivkraft på redaktionen. Man har pratat om ÅU-andan jättelänge. Och det handlar lite om att ÅU har varit så betydelsefullt i regionen. Det har funnits alltid en vilja att den ska överleva också. Vilket är en annan faktor, att när det har varit kris och man inte har kunnat lösa det internt, så har det kommit hjälp utifrån av kulturaktörer, av industrin också, andra aktörer i regionen som har velat säga att ÅU fortsätter. På redaktionen så har ju flera chefredaktörer från Meta Thorvalds, Bo Stenström, Kalle Kivin har varit ganska starka, synliga utåt och varit viktiga debattpersonligheter i svensk Finland, men till och med på det här nationellt håll. Jätteunikt att någonting är 200 år i vårt land, och sen en sån här aktör som är både viktig för att sprida information men också bygga identitet och vara en kulturaktör. Så det står mig väldigt nära hjärtat nog för mig som åbobo idag. Den så kallade ÅU-andan verkar vara ytterligare en faktor för tidningens framgångar. I intervjuer med ÅU:s medarbetare är det här ett begrepp som ofta återkommer. Stämningen här, det är det starkaste som har blivit kvar i mig. Att vi har en laganda och en vi-anda. Det är nog fortfarande det här att hur engagerade alla är här och hur mycket jobb det varje dag är för att få relevanta, intressanta nyheter för åboborna och åbolänningarna och hela egentligen sydvästra Finland. Den varma stämning som finns här är nog en väldigt, väldigt bärande kraft. Också lyckade investeringar är en del av ÅU:s framgångssaga. På 80-talet kom en ganska speciell satsning när kabel-tv blev en grej i Finland. Och så valde man att det här efter nog funderingar att satsa på den här biten. För allt mer reklam, annonser och sånt flyttade över till nya medier, radio. Och nu då också TV. Så det här var kanske den riktigt stora investeringen under sent 80-tal. Pargas kungörelser har varit väldigt viktig för det här bolaget. Kom faktiskt in på det här 70-talet och dessutom lämpligt nog till jubileumsåret 1974. Så förvärvade man då utgivningsrätten till Pargas kungörelser, som redan då var en gammal tidning. Med digitalisering och nya möjligheter som det har gjort. Det har varit många utmaningar men också möjligheter. Så har man kunnat bredda till sånt som idag till exempel finns i koncernen via bolaget All Communications. Alltså reklamtjänster, mer digitalt, översättning, det ena och det andra. Där är det intressant vad som kan hända i framtiden. För det finns mycket sådana här synergieffekter i sånt här. Och All Communications har ju varit en riktigt lyckad satsning. Ett allt mer digitalt samhälle har ställt nya krav på ÅU och andra mediehus. Modigt har ÅU provat både tv-produktion, video och poddar. TV-magasinprogrammet Åktur hör till de här satsningarna. År 2009 började halvtimmeslånga programmen sändas på Turku TV och ÅU:s sajt. Kring millennieskiftet tog ÅU sina första stapplande steg in i det digitala. År 2009 börjar e-tidningen ges ut och från och med 2011 finns ÅU på sociala medier. 2015 är ett viktigt år i ÅU:s digitala historia. Då börjar tidningen erbjuda digitala prenumerationer och uppdatera webben veckans alla dagar. Två år i följd valdes ÅU.fi till den bästa lokaltidningswebben. ÅU:s webbchef Monica Forsell har sedan 2018 jobbat med tidningens digitala utveckling. Människor blir allt mer digitala och människor vill läsa nyheter på mobilen och på datorn. Så det är helt klart att vi måste hänga med där ifall vi vill finnas och vi vill bjuda på någonting åt läsarna. Jag tycker att vi har lyckats egentligen förvånansvärt bra, om jag säger så, med tanke på att vi är ändå en ganska liten. Vi är ett litet bolag, vi är en liten redaktion, vi är egentligen bara 10 journalister.
och vi har alltså ingen webbredaktion som många andra mediebolag har. Vi gör allt, alla gör allting. Hur ser du på sociala mediers vikt? Eller hur viktigt är det att OU syns också Facebook och Instagram? Jätteviktigt, jätteviktigt. Det finns jättemånga läsare som får alla sina nyheter via sociala medier. Alltså om vi inte finns där så då får de inte heller våra nyheter. Kloka investeringar, lyckade anställningar, externa finansiärer, hårt arbete, brett kunnande, modiga försök, tajmning och tur. Det här verkar åtminstone vara några av framgångsfaktorerna i OU:s 200-åriga historia. Från och med januari 2024 kan också du införskaffa OU:s 200-års historik för mera spännande detaljer om tidningens långa historia.